tillbaka till min kanal. Idag så ska jag göra en video som jag är superduper taggad på att göra. Och ja, jag ska visa er en grej som jag är jätteglad över. Och innan jag säger någonting annat så ska jag visa den för er. Kolla, ser ni så fina då? Detta är alltså en poster med 24 stycken bilder ifrån mitt Instagramflöde. Så ifall ni följer mig på Instagram så lär ni ha sett dessa bilderna förut, om ni har följt mig under 2015 alltså. Jag har alltså valt ut 24 stycken bilder från mitt Instagramflöde som jag tycker sammanfattar mitt år 2015. Jag ska visa för er. Längst upp till vänster har vi en bild på mig och min bästa kompis Lina. Och ja, jag behöver inte förklara så jättemycket mer där. Hon var borta en ganska stor del av året. Hon var borta hela hösten. Men ja, hon var ändå en viktig och stor del av mitt år, såklart. Så vi har en bild på oss där. Och sen så bilden efter är bara en bild som jag tog med för jag tycker den är fin. Jag för mig att jag tog den i början av året efter att jag hade haft min första fältdag på min praktikplats. Och jag var jättestolt över mig själv, så ja, jag köpte en semla och tog en bild på det och tyckte det blev en fin bild helt enkelt, så därför la jag upp den på Instagram. Bilden efter är en bild på mig och min kompis Isabelle, hemma hos vår kompis Mark. Han hade en spontan fest där i våras, så det var väldigt, väldigt spontant att jag och Isabelle drog dit, men det blev en jätterolig kväll, så den fick också vara med. Bilden efter så är det ett citat, en bild som jag hittade på nätet där det står "Haters will see you walk on water and say it's because you can't swim." Och denna bilden la jag upp för att jag var väldigt, väldigt trött en period på kommentarerna jag fick på YouTube. Det var innan jag skaffade mig lite tjockare skinn och jag var väldigt, väldigt trött på haters helt enkelt. Så den bilden la jag upp och jag kände att den fick vara med på planschen för det har ju varit mycket sånt också 2015. Sen så har vi en bild på jordgubbar, bara för att jag tyckte det var fint. Sen så har jag en del selfies här också, så ja, bilden efter är en selfie. Och sen så kommer en bild från Menorca, dit jag och Oskar åkte nu i somras. Och denna bilden tycker jag är så fin, så självklart var den tvungen att vara med på min plansch. Och sen så har jag bilder på 4 stycken shots innan jag och mina tjejkompisar skulle festa. Aphjärna heter förresten dessa shotarna. Det består av blåbärs, soppa, vispgrädde och en likör. Skitgott, det låter jätteäckligt men det är så gott. Sen så har jag såklart bilder på min katt. Så ja, hon har varit en viktig del av mitt år så hon fick vara med. Lite mer selfies och sen så kommer ett till citat. Denna la jag upp när jag hade varit lite ledsen men kände att jag ville ta tag i det. Och då la jag upp en bild där det står "Everything will be so good so soon, just hang in there and don't worry about it too much." Efter det så har jag en bild på mina 3 killkompisar ifrån midsommarafton tror jag det är. Självklart var den tvungen att vara med. Och sen så har jag en bild på mig och min kompis Tilda. Hon och jag umgicks jättemycket i början av 2015 och drog ut på en hel del utgångar. Så jag tyckte verkligen att en bild på oss två passade in här. Sen så har jag bara en lite inspo bild på när jag håller i min Black Opium parfym. Den la jag mest in för att jag tyckte att det blev fint på poster. Sen så har jag en bild på mig och min kompis Mark som vi tog på midsommarafton 2015. Ja, tyckte den bilden var fin bara och jag tycker om Mark så han fick också vara med. Sen så har jag en random bild på en donut för jag tycker om donuts. Och sen så har vi ett till citat som jag la upp och det är en bild där det står "Be sure to taste your words before you spit them out." Och det handlade också om att jag var arg på kommentarer på YouTube och ville att folk skulle tänka efter lite vad de skriver. Ja. Och sen så har jag en bild på min säng. Den tror jag också mest med för jag tyckte den var fin här att ha med på postern. Och sen var jag självklart tvungen att ta med en bild på min tatuering som jag skaffade i Thailand i början av 2015. Så den var ju liksom en väldigt, väldigt stor del av 2015 och det var en stor grej. Så självklart var jag tvungen att ta med den också. Och det är en palm som jag har på baksidan av min högerarm. Jag är så glad över den fortfarande. Jag älskar den.
Sen så har jag en till selfie på mig och Mark från början av 2015. Han hängde också med mycket på de utgångarna i början av året. Så ja, den tog jag med. Och sen så börjar vi komma till slutet av planschen här. Och längst ner till vänster har vi en bild från Big Slap som jag var på i somras. Och på bilden har vi jag, Lina, Isabelle och Isabella och Mark. Och vi var helt enkelt på Big Slap tillsammans och hade jätteroligt. Det var en jättefin och rolig dag. Så den ville jag ha med. Sen så har jag bara en random bild på en dag när jag var väldigt nöjd med min outfit. Så ja, tyckte också den blev fin att ha med på planschen. Och sen en bild till på min katt. Hon har som sagt varit en stor del av detta året, så yes. Och sist men inte minst så fick det bli en till bild på mig, min bästa kompis Lina. För som sagt, hon är alltid jätteviktig för mig. Och hon var som sagt borta i ett halvår, alltså halva 2015 var hon borta. Men nu är hon hemma igen i år och detta ska bli ett så bra år 2016. Och jag är så galet nöjd med denna poster. Alltså jag älskar att ha såna här liksom personliga grejer i min lägenhet. Ni som kollar på mina vloggar och så har ju sett en del i min lägenhet. Och jag gillar verkligen att ha personliga bilder uppe. Jag har bilder på mig och Lina, jag har stor tavla på mig och Lina, jag har tavla på mig och min pojkvän, jag har massvis med bilder uppe med minnen och jag älskar verkligen att göra så när jag inreder. Så denna postern passar verkligen in här och jag tycker den är så fin. Alltså när man tittar på den så här så man blir så intresserad, man bara, vad är det på den? Så vill man gå fram och titta. Så jag är supernöjd med denna planschen. Ifall ni också vill göra en sån här plansch så tycker jag att ni ska ladda ner Framkalla app. Det är nämligen där jag har fixat denna postern. Och den kostade bara 199 kronor och jag tycker det är ett grymt pris. Så jag fick den jättesnabbt också. Länkar till det finns nere i beskrivningen om ni vill ladda hem den appen där jag gjorde denna postern. Man kan även framkalla bilder och fotostrips på den appen, så kika in det. Jag ska definitivt köpa en ram till denna postern så att den blir en fin tavla på min vägg. Och det tipsar jag er också att göra ifall ni ska göra denna, eller om ni själva ska göra en sån här poster. Så köp en ram till så blir det en super duper fin inredningsdetalj. Jag har inte så mycket mer att säga idag, ni får ha det så jättejätte bra, så syns vi i nästa video. Hejdå! Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down.